PF Orton, bestämd vinkeln X motiverar dina beräkningar. Så jag ska motivera så gott jag kan. Här är en rektangel, parallelogram. Det vill säga den här är parallell med den. Okej? Om det händer så, det vill säga den här och en till, vi kallar för A, är lika. Alltså X är lika med A. Vad har vi för motivering? Den heter vertikal vinklar. De är vertikal vinklar. Och då, så länge den här är parallell med den här, vi har också en till som vi kan använda. Om jag kallar den för B, så har jag A är lika med B. Vad använder jag nu då? Alternat vinklar. Och det vill säga, om jag kallar den här så är C, så har jag B är lika med C. Och det är exakt samma där igen, vertikal vinklar. Det vill säga, X är lika med A. Nej, X är lika med A som i sin tur är lika med B. I sin tur är lika med C. Så C adderar med 150 grader är lika med 180 grader. Vad skulle vi ha för motivation på den sidovinklar? Så två sidovinklar är hela tiden 180. Så tar vi båda leden 150 grader. 150 grader där. Den är 0. Så C är lika med 30 grader. Det vill säga X är lika med A, i sin tur är lika med B, i sin tur är lika med C. Det vill säga X är lika med C och X är lika med 30 grader.